är en väldigt speciell dag. Jag ser lite konstigt ut i ansiktet, men det har en förklaring. Det är ju så här att jag slutar precis jobbet, klockan är snart 11. Och det är torsdag, som i vanlig ordning, varje torsdag så kommer jag hem, tar på mig den här brun utan solgrejen som jag visade i en annan video. Och det är ju för att jag ska se lite så här, lite brunare ut på helgerna när man filmar och grejer. Men skit i det nu! Det här är den sjukaste och bästa dagen i hela mitt liv, för jag har köpt en ny dator. Och ni som har kollat på mig när jag streamat och grejer, ni har ju liksom sett hur mycket det laggar. Och nu har jag tagit min tumme ur öven och fixat en ny dator. Och den här datorn kostade mig 25 000 kronor. Just det, Evelina, jag har bättre dator än dig igen. Jag tycker inte vi pratar mer, jag tycker vi bara öppnar upp paketet, jag kan visa paketet. Här har vi paketet, Shark Gaming. Alltså den här är så stor, den här jävla lådan. Ni anar inte. Nu ska jag bara flytta den här tunga saken dit bort. Sådär ja! Hej dator! Hej! Jag har väntat jättelänge på dig, typ en vecka. Och jag har ju förberett mitt rum här nu redan. Så här har vi fixat det nu. Det ser skittråkigt ut just nu, för ingenting är på. Men planen är ju så här att jag hade ju två skärmar här innan. Den skärmen ska vara i mitten. Den nya datorn ska vara här. Den skärmen som ligger där nere, där nere, ska liksom sättas upp på den här väggen och hängas ut, så den kanske är någonstans här kanske. För jag måste ha två skärmar, det går inte att köra någonting utan två skärmar. Ni som har haft en skärm och bytt till två, ni vet exakt vad jag menar när ni kopplar ut den andra. Och jag ser så sjukt mycket fram emot att öppna den här lilla lådan. Och jag ber till Gud att ingenting har gått sönder. För som sagt, det är Postnord. Och vi alla vet vad Postnord har gjort. Så jag har inte jättestort förtroende i dem nu. Men jag tycker vi öppnar lådan. Oh. Nej! Nej, det gick inte. Skit i det då. Oh, mer! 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 Bara en trollkarl! Okej, nu ska vi börja uppifrån. Jag fick en sån här. Man hänger på dörren när man ska spela så här, så ingen stör en. Sen så fick vi en tidning här. Som Game Reviews. Readaboutgames.com. Top 10 games that need revival. Och sen är det väl typ det. Så nu ska vi se här, vad har vi med här? En keps. Du, den var tuff. Det har en hajlogga på. Vad är det här för något? Det är något som sagt, nu ska jag, åh vänta lite. Mitt moderkort. Och sen när man öppnar den, så blir det liksom, fan vad tufft. Nu ska vi se här. Viktigt, vänd på pappret för mer information. Här har vi min strömsladd. Sen har vi en DVD till av ett antal drivrutiner. Sen har vi, vad är det här för något? Ett USB på 8 gig. Det kan vara Windows på den som man behöver, så jag kan formatera Windows också. Men det är tufft. Vad har vi mer? Vi har stickers, Shark Gaming. Två stycken. Här har vi massa klistermärken. Ja, en kupong här för ifall jag skulle vilja köpa mer sleeving och sånt. Sen har vi... Oh! Så när man ställer... Vänta, jag ska se... Där. En sån här man ställer koppen på. Det kan vara skitgött. Slipper man sabba hela sitt databok. Och sen har vi ju det bästa till sist. Och den är öppen. Varför är allting öppnat för? Jag förstår inte. På snod, om det är ni som har öppnat det här paketet, så har ni ingenting att göra med vad det är i en Shark Gaming-låda. Det här är viktigt. Det här, går den här sönder nu så lipar jag. Då var det på snod. Ja, då var det på snod. Kolla i! Och bottenlej! Här har vi den. Ooh. Den ser ju redan tuff ut nu. Hur fan ska jag få ut den här? Får vi ner om vi inte bara ska dra ut den, kan vi helt säkra. Så gör vi. Alltså den här väger hur mycket som helst också. Hur mycket? 15. Kom igen! Jag vill inte förstöra figuriten här, för jag vill gärna använda den igen. Kom igen! Åh gud! Ja, den var bra paketerad, det ska de fan ha. Här har vi datorn!
Åh, oh, herregud. Okej, okay, kör vi. Nu ska vi se. Den har två USB-minnen 2.0. Den har två USB-minnen 3.0. Mikrofonuttag, hörluruttag och ja, startknappen helt enkelt. Här har vi baksidan på den. Och sen har vi en stor fläkt. Det här är nog det bästa med nya grejer. Åh, oh, så gott. Så där ja, nu har vi öppnat den. Alltså den är ju gudomlig. Fy fan vad snygg. En Asus 1080 med 8 GB minne och turbo. Sleeving, vit. Två Kingston SSD. Den ena är systemdisken och den andra är lagerdisken. Jag tror det heter systemdisk. Sen har vi lite RGB-lampor som går på sidan, botten och i toppen. Sen har vi två 8 GB RAM-minnen, det vill säga 16 GB RAM. Ännu mer sleeving där. Sen har vi en stor fläkt som ska fixa kylan. Moderkortet. Ingen aning vad den heter. Jag länkar allting i beskrivningen vad jag har köpt. Och sen har vi en vattenkyld processor som är här i slangen då. Och så har vi en dubbel fläkt på det som ska kyla det här monstret. Och alltså den här är så sjukt snygg, jag kan inte vara mer nöjd. Så jag tycker inte vi väntar, men jag tycker vi bara startar upp den och ser hur den ser ut. Och jag tror ni tycker det med. För jag är riktigt nyfiken på hur allting kommer se ut. Så jag tycker vi slänger på den här sidan nu och så lyfter vi in den helt enkelt. Så jag tycker vi trycker på knappen här nere. Och så hoppas vi på det bästa att den inte sprängs eller någonting. Kör vi. Så nu är det strömmen på. Den lyser där inne. Start. Är ni redo? Är ni redo? Okej, om 3, 2, 1. Moderkortet lyser. Jag har ingen aning vad den här siffran är där uppe, men det står DB och 95 och allt möjligt grejs. Så där, vi är igång. Svenska, jajamän, alltså den är så snygg just nu. Detta kan ta flera minuter, ja det är väl klart det kan. Nu, äntligen har jag fått igång det. Alltså, det här är dag 2 nu. Äntligen har jag fått igång det. Det här tog mig 2 timmar att fixa. Men jävlar vad snyggt det blev. Den här ledslingan tog mig 1,5 timme att fixa. Jag var tvungen att koppla ur den och koppla in den och vända kablar och jag vet inte allt. Men gud alltså det är så jävla tufft. Och ni som gillar liksom blått kan få blått. Och ni som gillar rosa kan få rosa. Och gult. Och sen så finns det hur mycket som helst. Här har vi hur mycket som helst vi kan ställa in. Forward, då är den grön, då flyger den runt så här. Och så kan vi ta, mörkblå. Flyger den runt i mörkblå. Ni alla vet, Logan Paul, help me help you. Jag har fått spela upp den så mycket så jag spelar bara upp några sekunder. Så ni får se att den faktiskt reagerar på musiken jag spelar. Everything is difficult. Tycker ni den är riktigt fet? Eller ful, ge den fet tumme upp, så blir jag skitglad i alla fall. Så där, det var allt för den här videon. Och nu ska jag ladda ner program, för jag har inga program längre. Steam är den där jag hundlar den. Sen behöver jag mitt redigeringsprogram och allting däremellan. Så jag har att göra nu och jag ska låta er återgå till er vardag. Det här är nog det sjukaste jag någonsin köpt i mitt liv. Vi ska ha kul tillsammans. Så glöm inte bort att dela klippet och gilla klippet. Ni som har datorer, ni kan skriva där nedanför i kommentarsfältet vad ni har för grejer ni kör på. Och så med det sagt så får ni ha det skitbra tills nästa video. Peace out!
Så i slutändan så blev det så här. Och jag kan inte vara mer än bara nöjd. Alltså det här är så himla skönt. Det kommer bli att den här monsterdatorn kommer lösa allting här. Och jag kommer sitta och spela och redigera på den och streama. Och allting mellan himmel och jord. Och chatten och allting kommer vara där uppe. Så jag lätt kan kolla och ändå ha plats på skrivbordet. Det här blir ju helt perfekt. Herregud. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you to deny. Yeah, they say she-